Stop. Inflation out of control, Twopenny brutally murdered. And yet Parliament does nothing. The bill will be defeated, sir. That buffoon Disraeli shall be taken care of. It has been arranged, upon my honor. Okej, han måste vara den elakaste människan någonsin. The poor people of this city have suffered enough. Today I granted a significant rise to my staff in order to counter inflation. What? I would supply all of London if I could. Meanwhile you sit in your oh shit, det här kommer bli illa. With promises your honor. Och han kommer mörda med kniv, jag lovar. Your family's oh fortune, shit. Åh, han är så psykopat! Jag varnar dig, du kommer dö, akta din hals! The same as Disraeli would offer for your balls, I'd wager. But let's be generous. Han bara står och riktar kniven mot han. Det här är riktigt illa. Okej, okay, där nere också. Inte juvelerna. Okej, jag kan fatta varför man lyssnar på den här snubben. Han är ganska skräckinjagande. Okej. Det var rätt mysigt, måste jag säga. Väldigt mysigt. Okej. Shit. Grym cutscene, alltså. Jag trodde han skulle döda han med kniv. Jag var ganska säker på det. Jag bara, oh shit, nu dödar han en till. Men han har dödat förut, så jag menar, varför inte? Men han gjorde tydligen inte det, det var lite skumt. Jaja. Jag gillar inte att säga att det var skumt att han inte mördade någon. Det är bra på ett sätt, jag menar, det finns psykopat och det finns megapsykopat, så det är nice. Så vi är på sekvens 7 nu. Så nu har vi klarat sekvens 6 och nu börjar vi på sekvens 7. Intressant, intressant, det börjar dra ihop sig. All is fair in politics. Okej. Okay. Mm, politik är alltid lite så sådär, va? Men vi får se hur sekvens 7 startar. Dear Mr. Starrick, men hired. Strike tomorrow. Disraeli's death will stall Corrupt Practices Act indefinitely. Gladstone will be fine. Ja, verkligen. May the father... Jacob är inte mycket för Gud, va? So Starrick's got his finger in politics, has he? I need to enter the Sinopian Club and find out who B is. Vem är Mr. B? As if I don't usually. Your indiscretion at the Bank of England caused British... kom igen, Eve. Det var inte så farligt. Det är 15 pers. Jag rånar lite. Det är lugnt. Speaking of collapses, what of the key you found that unlocks very little? Henry took it for research. I am confident that the vault is ours. Alltså den där nyckeln kan ju vara fake också. Det vet vi inte med 100%. Jag menar, vi kan inte veta, men... Okej, så det verkar som att kartan växte ännu mer. Jag hade helt fel. Den är till och med större nu. Oh, jäklar. Okej, lite för mycket kanske, va? Vad har vi? Vi har två olika uppdrag här. Så vi har Change of Plans, level 7. Undrar om vi kan uppgradera någonting. Det borde vi kunna göra. Alla de här är level 7. Så vi kör väl den här. Change of Plans. Jag är ganska trött på bankgrejer just nu. Men vi får se. Okej, nu ska vi se. Master Assassin Outfit. Vi borde kolla vad vi har för skills först och främst, så vad vi kan uppgradera. Vi har 4 skill points. Nice. Okej, okay, då kör vi. Eagle Vision är onödigt, Scavenger är onödigt, Defense. Det borde vi ha. Då tål vi lite mer. Det är riktigt nice. Vi kan blocka bättre och allting. Det... Okej, okay, vi har 2 till. Vad kan vi då ta? Shit, de här kostar 4. Det var ju... Vad är det för någonting? Lockpicking. Lockpicking kan... Vi kör lockpicking 2. Kan vi öppna dörrar ännu lättare? Ja då. Okej, okay, så nu kan vi också se om vi kan köpa något vapen eller något nytt skydd eller någonting. Vi skulle behöva... vad har vi för någonting? Belts. Någonting coolt här. Defense, stealth. Den här är ganska bra. Det är level 6 dock. Har vi inget för level 5? This item must be crafted. Allting... Okej, okay, vad har vi för... Det finns ju så jäkla mycket bälten att välja mellan också. Ja, vi har inte någon så här jättebra. Den här är helt okej ändå. Vi kör den. Crossroad belt. Nu har vi den. Sen ska vi se om vi kan ha något bättre vapen med. Jag menar, vapnet vi har nu är ganska bra, men inte tillräckligt. Så vi skulle behöva något coolt svärd eller någon cool dolk eller någonting.
Eller käppsvärd, det är mina favoriter definitivt. Jag älskar käppsvärden, så jäkla grymma. Men det ser inte ut som att vi har något sånt. Level 6, level 5. Kom igen, jag behöver någon level 5. Level 6 och level 7 alltihop. Jag antar att vi får vänta till level 6 då. Då behöver vi få de riktigt bra grejerna. Så jag menar, vi kör på det. Okej, vi får gå på nästa uppdrag också. Vi hoppar av vårt fina guldtåg. Får vi göra? Om du kan, om du vill hoppa av, Jake. Här är hon på rånar. Hon är på råna folk nu igen. Fuck you, bitch. Din tur också. Åh, oh, level 5. Okej. Let's do the fight, yao. Och din bitch. Okej. Nu är Jacob ganska arg. Kom igen. Dö. Åh, oh, say good night. Jäklar vad han flög runt. Okej, kan vi loota dem? Han har. Jag märker att det är alltid de som är högre levelar som har bra grejer. Eller har grejer på sig överhuvudtaget, vilket är lite konstigt. Men samtidigt så förstår jag det också. För det är liksom svårare att döda dem och... Man vill ju ha någonting för det liksom. I alla fall, det är 800 meter dit. Hayek här, aha, så jag kan göra det. Men antar det till vårt gäng. Så vi kan typ sno sprit och grejer. Kom igen, dö, bitch. Det är för mycket vakter överallt. Hur mycket gängsnubbar. Ska behöva mörda 50 pers bara för att komma någonstans. Kom igen. Så, det, undrar om det här är... vi springer för fort just nu. Vi får göra det. Hitta en vagn snart här. Hallå, lille pojk, läget? Eller han som typ basker också. Så klockrent. Okej, så change of plans. Det ska bli väldigt spännande att se vad vi ska koka ihop nu. Men att se ifall Jacob får mörda lite fler folk. Vilket han verkligen vill såklart. Men det här, Jacob får aldrig nog av att mörda folk. Så är det. Ivy lite mer så här. Nej, måste vi verkligen mörda folk? Jag gillar dem då som syster och bror. De passar, det är så här verkligen raka motsatsen. Ivy är verkligen så här mer moralisk. Och bara, nej, vi borde tänka över det här. Jacob bara, jag ska mörda alla. Så det är det som är så klockret också. Det är nice. Okej, vi får... Aha, jag vill inte riktigt upp hit. Kom igen, nu är jag gubben som man vill igen. Okej, zipline över dit. Yeah. Sen har vi massa sidouppdrag kvar också fortfarande. Vi har massa sidouppdrag för Bell och Charles Dickens. Men som sagt, jag vill gärna mosa på huvudstaden. Jag känner att vi har gjort nog med sidouppdrag. Jag menar, det kan bli lite mycket med så här 50 delar på det här spelet också. Så det kan bli lite överdrivet. Så just nu kör vi fortfarande bara på storyn. Jag hoppas inte det stör allt för mycket. Jag tror det är nice ändå, va? Men det är alltid nice när vi får dra en bit bort också. Så kan man snacka lite under tiden liksom. Även fast vi snackar mest skit, det är klart. Men ja, i alla fall. Jag hoppas allting är bra med er. Jag vet inte riktigt mer vad jag ska säga. Vi har en bit kvar så jag måste säga någonting i alla fall, va? Jag kan inte vara tyst. Jag kan inte ha den här mördartystnaden som Jacob skulle ha. Men jag hoppas allting rullar på liksom. Det är väl nice. Förhoppningsvis. Okej, så det är 400 meter kvar alltså. Jag är verkligen spänd på att se vad som kommer hända. Det börjar som sagt dra ihop sig en hel del. Vi har bara en sekvens kvar efter den här och det... Jag vet inte, det börjar kännas. Vi har mördat de flesta personerna. Typ nästan alla som har varit med har vi mördat. Det är bara ett par stycken kvar från början. Så det känns ju lite sisådär va. Det kanske är lite väl mycket mord, men... Jag antar att Ubisoft ville slå på stort. Så why not? Okej, jag tror vi springer här, det är mycket närmare. Det var länge sedan vi liksom reste via tak bara. Det är mycket vagn nu, men jag börjar bli ganska trött på det. Folk står i vägen och... Det är alltid någonting liksom. Så är det ju. Aha, gear up. Aha, okej. Okay. Så det här verkar vara ett ganska dåligt distrikt för oss, va? Det är egentligen level 6 eller level 7 vi ska vara för det här uppdraget, så... Jag menar, vi är bara level 5. Vilket är lite skumt. Jag tycker vi borde ha levlat upp snart, men... tydligen inte. Okej, det är väldigt mycket fucking carriage och sånt vi kan hijacka. Det verkar vara som att... Jag tror vi kan ta över hela det här området faktiskt, egentligen, om vi vill. Men det har vi inte heller riktigt tid med. Jag tror det tar en ganska bra stund. Vi måste döda en del, vi måste kidnappa en del och vi måste sno en del varor och sånt. Det verkar som att vi ska upp på taket där borta också. Zipline. Let's go. Och jäkla vad han slängde sig ut där. Shit, Jacob, du kunde ha dött. Tänk om du hade tagit på taget, var det inte då? Hade du stendött, Jacob? Ja, det var riktigt illa. Okej, vi är snart där. Fan, det här tog ganska lång tid ändå. Okej, hopp, hopp. Spring, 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 spring. Okidoki. Oh shit! Oh, what the fuck var det där, Jacob? Du har verkligen en dödslängtan.
Tänk om bara inte hade varit där. Vi hade fan blivit mosade av tegelstenar och vanliga stenar. Sådär. Hallå folk, sitter ni och jag fikar eller vad gör ni? Världens picknick. Okidoki. Så jag antar ska vi snacka mer med general, eller inte generalen, poliskonstapeln. Möjligtvis. Eller vem vi ska möta, jag har ingen aning. Så blir spännande att se. Jaha, det är Aladdin. Och det här är level 7 också, som sagt, det kommer bli klurigt. Vi får se. Se vad Aladdin har att säga. Se om han kan hjälpa till för en gångs skull. Han hjälper aldrig till. Skulle vara nice om han erbjöd någon hjälp. Vi får se. Han kommer förmodligen säga, åt oss göra någonting, så kommer han gå och fika själv. Ah, Aladdin, kom igen. Ah, vi får se. Vi får se. Han kanske ska vara med den här gången. Vi får se. Ja, vi ska köra som Eve också. I found a letter from the prince consort among Lusitan's research marked with the same insignia as okay. 1847. The same year the prince began renovations to Buckingham Palace. You think he had a vault for the möjligtvis. Fan, det är inte så dum som det ser ut, Aladdin. With the room marked secret vault. Your Highness, may I present Miss Evie Fry? Jaha, och det är Dulip Singh. A pleasure, Your Highness. Jättekonstigt namn. Jag tror jag slaktade det ganska hårt också, men. Plans you asked for have been removed. Removed? By whom? Crawford Starrick, or someone employed by him. Yes, I thought you might recognize the name. Jag känner inte igen det. Vad är grejen, Aladdin? I know where they are, but it is heavily. Såklart att det är. Och låt mig gissa, jag ska in och mörda alla och ta reda på saker. Bra. Tack Aladdin för din hjälp. I thought not. Okej, så det är mycket vakter där. Det ska bli spännande att se om vi kan ta oss in. Det kommer bli rätt klurigt med tanke på att vi är två levlar under mot vad vi ska vara också. Det är kanske just därför man ska också. Men jag tror vi kan ta oss in ändå. Nu kan vi uppgradera lite saker på Eve också. Så det är nice. I can provide a distraction for the guards. Åh, Aladdin, du ska göra något. Fan, applåder till Aladdin, va? For you, Evie. Certainly. Well, once I'm inside, I'll find someone who knows where the papers are stored. Okidoki. Låter som en bra plan, förhoppningsvis. Okej. Be careful. Det här kommer bli klurigt. Okej, där smyger Aladdin runt. Bra att veta. Jag ser bara ett par stycken vakter. Vi borde använda Eagle Vision på en gång bara för att se hur läget är. Okej. Tre vakter där. Och jäklar, det är massor med vakter på taken också. Såklart att det är. Över hela taket är det fullt med vakter. Men vi borde uppgradera till att börja med. Se vad vi har för någonting. Vi har 6 skill points, fantastiskt. Counter boost. Counter attacks have larger window. Det här är ganska bra, vi köper den. Då kan vi countera mycket bättre. Liksom, om någon slår så kan vi göra snabbare och grejer. Så. Mer liv skulle vi verkligen behöva ha också. Health boost. Definitivt, om vi ska klara det här. Det kommer bli klurigt. Se om vi har någonting mer, vad är det här för någonting? Gunslinger, vi köper den med. Den har vi ju redan uppgraderat på Jacob. Som sagt, det är svårt att komma ihåg. Allt. Okej, det var alla vi hade. Okej, fan vad mycket pengar vi har. 25 000. Okej, låt oss fokusera på att ta oss in här. Vi kan hoppa direkt ner i hö... Eller dit ner vi ska. Find the documents. Vad har vi där borta då? Frågan är, jag kan nog throwing knife den där nissen, kan inte det? Ja, det är för långt ifrån. Jag kan ziplina och så kan jag mörda honom. Ja, jag hoppas att den här taktiken kommer gå. Låt inte mig störa Templar. Se om man kan ta mig upp hit. Kom igen. Anfall. Oh yeah. En mindre i alla fall. Throwing knives. Nice. Medicin. Perfekt. Okej, så vi ska upp den där nere. Och sen är det någonting vi ska göra där borta också. Aladdin, du kan gärna göra någonting istället för att bara stå där. Ah, ja, det är lugnt. Throwing knife. Throwing knife. Dog han eller? Yes, han dog. Okej, nice. Så då har vi i alla fall en mindre till. Åh, det här är så klurigt. Vi kör Leap of Faith då. Kom igen. Ner i hörbalen. Åh, yes. Funkar bättre än jag trodde. De har så här ringklockor där. De får inte alerta alla. För att om de ringer den där, då är vi körda. Hallå, bitch. Han märkte inget. Okej, då tar vi ut den här nissen med då.
Oh yeah, ännu mindre. Okej, han får inte se något. Se ingenting, det finns inget att se. Okej, låt oss öppna den här. Kom igen, god saker i lådan. Och hur fan såg du något? Bullshit. Okej, det här är inte bra, det här är inte bra. Okej, det här är inte bra. Det här är mindre bra. Åh, oh, kul. Kul att du också kom hit, bitch. Tyvärr så måste du dö. Oh yeah. Brutalt. Han måste dö brutalt också, verkligen. Ja. Och sen ska vi loota den här nissulten med. Ge mig grejerna. Ge mig alla dina grejer. Oh yeah, bombs och allting. Okej, låt oss öppna den här. Aladdin, har du koll på allting där uppe? Hoppas det. Okej, det var inte den. Ja, det var illa. Jag tror inte hon kommer se oss eller han där uppe så. Vi kan nog double takedown de här va? Åh nej, se inget. Finns inget att se här. Åh nej, var de tvungna att röra på sig. Snälla, vänd dig om. Kom igen, vänd dig om. Jag vet hur du vill. Åh, bullshit. Dö, dö tack. Okej, det här är illa. Det här är illa. Aladdin. Kan du hjälpa till nu, Aladdin? Skulle gärna vara nice. Eller inte. Gör som du vill. Okej, fuck off. Dö tack. Dö, spamma knapparna. Åh. Okej, det här är illa. Det här är riktigt illa. Dö nu, dö. Kom igen. Men vänta på din tur, okej, vad har jag sagt om det här? Tänk att ni aldrig kan lära er. Sådär, han var iväg. Nu är det bara du kvar, Nissehult. Vem kommer vinna den episka striden? Förmodligen Eve, jag hoppas Eve. Haha, nu är vi jäklar. Hallå katt, läget? Vill du ha kattmat eller något sådär? Du får vänta lite grann. Katten reagerar inte ens på det. Okej. Bullshit, hur fan ser de oss? Okej, vi springer hit. Hit, fort. De får inte märka oss. Zipline, kom igen. Åh, vi kom undan. Vi kom undan, allt är lugnt. It's all good. Okej, dags att andas ut. Kan vi hoppa ner på dem härifrån? Oh yeah, en mindre. Och din tur, haha. Oh yeah. Du ser, sneaky time funkar. Alltså det funkar verkligen att smyga sådär. Okej, så den är här nere. Se om vi kan ladda upp lite liv innan vi. Eller den här inne kanske. Ja, okej, det är den. Ja, nej, det är ingen här, du hör inget. Det är lugnt. Kan du vända dig om så jag kan mörda dig? Kom igen. Åh, oh, shit. Åh, oh, för fan vad ägde vart. Det där var snyggt då. Bara hoppa ner, bara titta ut. Så kan det gå. Okej, jag tror vi måste använda Eagle Vision. Okej, det är en där uppe. Är det bara en? Han kan väl lätt ta ut. Jag tror det var mer, men vi mördar ju hans vänner så. Nu är det dags för dig idag också. Hallå, bitch. Oh, yeah. Sådär. Låt oss öppna godsakerna. Men det måste vara i den här lådan. Eller? Nej, fan också. Kom igen. Hur många lådor är det? Okej, det verkar som att det är säkert här borta då. Den där kan vi skita i, står där uppe på taket. Det är nog lugnt. Åh, det här kommer ju riktigt illa. Hur många är det där ens? Åh, shit, det är fyra stycken. Okej, vi gömmer oss här till att börja med i alla fall. Jag måste komma ut, tänka ut en plan här. Liksom, jag kan ju hoppa ner och mosa en av dem. Men jag kan inte ta alla på en gång. Vilket är det jag vill göra egentligen. Jag hade lite synd. Vi kan ju använda, vad har vi för någonting? Vi har throwing knives. Vi använder den här. Åh, shit, nu kommer han få damp.